En undersökning från analysföretaget IDC visar att konvergerade lösningar kan sänka IT-kostnaderna med upp till 29% och hjälpa företaget att öka produktiviteten, förbättra teknikanvändningen och snabbare anpassa sig till marknadsförändringar. Gör framtidssäkra och konvergerade lösningar från Dell och Intel till en framgångsgenerator i din verksamhet. Är din verksamhet framtidssäker? Ta del av analysen från IDC på dell.se/futureReadyindex.